öppna landskap. Nära havet vill jag bo. Några månader om året, så att själen kan få ro. Där bränner jag mitt brännvin själv och kryddar med johannesört och dricker med välbehag till sill och hembakt vört, ja. Jag trivs bäst i öppna landskap, nära havet vill jag bo. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Ja, det är så bra. Batteriet slut. Fick du inte det på film nu?